Jag vill gärna tala om en gudomlig plan för ett jordiskt paradis. Monica? Ja, du kommer. Ja, det är helt fint. Jag vill hellre sidda i byen. Jag ska ju komma och komma tillbaka igen. Ja. Söndag. Jo, Martinus världsbild är ju en helhet och han behöver inte stötta sina analyser på något som helst annat. Men man kan ju spöra sig varför han hänvisar så mycket till Bibeln och till Kristus och så vidare. Det är ju inte för att han ska få stötta för sina egna analyser. Men det är för att visa att det finns en så sammanhang mellan. Och det jag vill tala om det är alltså Guds plan. För det är mycket intressant hur den manifesterar sig. Och också varför han har kallat sitt verk det tredje testamentet. Tredje testamentet är på svensk. Det finns inte annat. Det är det. Och då ska vi kika på världsgenlösningsprincipet. För det är det rör sig om. Det är sådant som godomen arbetar med mänskligheten och utvecklingen. Vi känner måske denna symbol, varje mot lyset. Och vi har ju allesammans utvecklats trinnvis från mineralriet genom planteriet och dyreriet, och vi befinner oss i den annan halvdel av dyreriet på väg till att bli riktiga människor. Men vi är inte nått där än ännu. Vi befinner oss på det sista trin här i övergången till det riktiga människoriet. Och bredvid så har vi jaget, det eviga jaget och den eviga skapelseelden. Så det betyder att det är oss jag har upplevt hela denna utveckling. Och de som befinner sig i planteriet och dyreriet vill också uppleva, alla de individer vill uppleva utvecklingen. För vi lever inte kun ett liv, vi lever evigt. Så vi har alltså allesammans varit mineraler, planter, dyr och forskjellige dyr och har utvecklats till där vad vi är nu. Men denna utveckling är inte kun någon automatik eller någon, alltså den biologiska evolutionen tänker man ju så att det är den starkes rätt, att det är kampen för tillvärelsen. Men i verkligheten så styrs hela denna utvecklingen av godomen och försynet. Och alla de väsener som befinner sig här i de högre världarna, de befinner sig i Guds primära bevissthet. Och den fysiska världen kallar Martinus Guds sekundära bevissthet. Och det här som det kosmiska bevissthet förnyas, det här som vi lär och tänker. Så i ett värt spiralkretslopp ska vi lära och tänka på nytt. Alltså tankeevnen ska utvecklas på nytt, för det kosmiska bevissthet är ett evigt princip, men det ska förnyas. Det blir brukt. Den kosmiska bevisstheten blir brukt och ska förnyas. Det gör den alltså i den fysiska världen. Och här upplever vi kontrasten till lyset i de högre världen, i den Guds sekundära bevissthet. Och försynet och godomen hjälper oss genom denna utvecklingen i form av impulser, kosmiska världens impulser. Och här ser vi alltså forskjellige värdena. Det är ju inte kun vår världen, det är inte kun jordkloden som är befolket. Det finns överallt i universet en massa värden och en massa planeter. Och det befinner sig på forskjellige utvecklingstrin. Så det finns några värden där det har kommit mycket längre fram i utvecklingen. Både det allredan finns ett riktigt
menneskerier. De er ferdigordviklet. Og så finnes det verdener som er mye mer primitive enn vår verden. Så de har ikke kommet så langt i utviklingen. Så det kommer altså kraftige lysimpulser fra et sentrum som breder seg ut over alle disse verdene i universet. Og her har vi så jordkloden i midten med det doble svei som står under innflytelse av tre store impulser. Og det er den nye verdens impuls som, altså det er svært å si litt precis hvilket år, hvilket dator som det begynte, men man kan tenke seg at allerede for 200 år siden så begynte det så smått, den nye verdens impuls. Og den til å begynne med så kom jo den inn på det naturvitenskapelige felt. Og så har vi alle de trosforestillinger i de store verdens religioner, innenfor kristendommen, den gamle kristendommen, buddhismen og islam. Og så har vi naturfolksreligionerne som er ved og forsvinner. Men nå er jo denne symbolen, der finnes forskjellige symboler, det finnes symboler som viser et evighet, men denne symbolen den er dynamisk. Her kan man se at det beveger seg. Det betyder at det här lyset det flyttar sig och så kommer den nya världsimpuls mer och mer in på jordkloden. Så när han tegnade denna symbol så har det allereden förskyddat sig, alltså det har allereden flyttat sig i lillesmålet. Och man kan enten tänka sig att lyset liksom kommer ner och lyser upp här, eller man kan också tänka sig att det är jordkloden som flyttar sig upp med. Det är livet. Men principen blir detsamma. Så om 3000 år så vill ju jordkloden befinna sig här bland de högsta världarna. Och Martinus han regnar med att det är de tre största världsreligioner som har haft mest betydning. Och till dem regnar han så kristendomen, den gamla kristendomen, islam och buddhismen. Varför de tre? Ja, det har de fälles att de vill breda ut sin filosofi eller sina tankar till all världens befolkning. Men den missionen har ju inte för exempel judendomen eller hinduismen. Det är ju nationella, etniska religioner. Men det här världens religioner, de är universella. Man vill breda sina tankeord. Och bredvid dessa religioner finns ju kosmiska impulser. Och den gula farven betyder ju att det är det högre tankar, det är det högre kosmiska analyser. Och den orange farven betyder att det är lite mer primitiva, dogmatiska föreställningar. För det har ju människor också bo för. Så man ser att det begynner här på primitiva stadier. Med, alltså man kan ju inte ge människor stene istället för bröd. Man ska ge människorna det har bro för. Så man kan inte komma med kosmiska analyser för 2000 år sedan. Det ville de inte ha förstått. Men så efterhand som människor utvecklar sig för att dyreriet och närmar sig det riktiga mänskeriet så blir det motägligt för högre tankar och analyser. Så kan alltså den här världsgenlösningsprincipen utfalla sig på en annan måde. Och så ser man att de tre strålar som representerar de tre stora religioner de förenas i en fällestråle. För sannheten är ju en för alla världens människor. Det finns inte tre samhällen. Det är bevid, alltså kärnen i de stora religionerna, den är densamma. Och det är därför som det ska bli kosmisk videnskap, det ska bli ons videnskap. Och den får in ju alla världens människor. Jesus, det viktigaste var ju att han lade fram en kärlighetsbudskap. Och han snackade om ett
kommande jordisk paradis. Himmelrikets rike kallade han det. Mm. Och kärleksbudskapet det var så högt. Som Martinus har någon gång skrivit att det måtte delas i två delar. Och man, människor kunde inte vara mottagliga för hela på en gång. Och man måste säga att den kristna kärlighetsbudskapet så som det kom från Kristus mun, det är alltså det högsta som har existerat. Så kristendomen är så att säga huvudspåret i världens inlösning. Det skriver han bland annat om i artikeln Kultur, kan man se att östens religioner, det hade gått nog reinkarnation och så vidare, men människorna, det blev passiva. Alltså det förstod ingen. Genom att reinkarnationen fjärnades från den gamla kristendomen så blev människorna mer aktiverade. Vi har inte evigheten på oss. Vi må göra det vi ska innan i ett liv. För man trodde att det fanns kun ett liv. Så det var nödvändigt för att utveckla vetenskapen. Och man ser också att det är västens kultur som världen har nått längst fram i utvecklingen. Det är inte i den tredje världen, det är inte i östen. Och man märker också att man lär detsamma på universiteten i Japan och Afrika och i USA och Ryssland. Överallt så är det detsamma ämne på universiteten. Alltså det finns inte för exempel en japansk matematik och en afrikansk matematik. Alla lär detsamma. Och det är klart att det har ju också funnits vetenskap innanför islam en gång i tiden, men det har inte varit i det senaste århundradet. Så det är den västliga kulturen som ska, alltså det är i den Abrahams säd som hela världen ska välsignas. Men Jesus kunde inte säga allt sammans på en gång. Så han förutsagt den helige ånds kommande. Den helige ånd ville ta det från mitt och förklara ge resten. Han vill komma med hela sanningen. Jag kan inte säga ge hela sanningen för jag kan inte bära det. Men kommande generationer vill förstå hela sanningen. Och vad är det den helige ånd? Ja, Martinus förklarar ju det helige viden, det är kosmiska analyser. Det är inte en person. Det är inte någon som kommer svävande från himlen. Det är alltså när människorna är mottagliga för det högre analyser. Så forsynet har ju en pedagogisk plan för mänsklighetens utveckling. Det är ju liksom, om man ska lära något nytt, oavsett i vilket område det är, så ska man begynna förfar. Man kan inte begynna med det svåra omedelbart. Man må begynna med det enkla och så blir det mer och mer avancerat. Sådan är det. Jag är ju innanför musikens världen och där märker man kan inte lära en elev att begynna med Beethovens sonat. Man ska begynna förfar. Och trinvis, om de är dyktiga och flittiga, så kan de måske komma upp till och behärska svåra stycken. Så, men det är också det, icke kun det, men försynet ska först lära människorna det mörka, det onda. Och det kan måske vara märkligt att förstå, men människorna ska först utdannas i det onda. Och där har vi, det står ju i Bibeln någonting om att det var änglar som inkarnerade på jorden. Och de blandade sig med jordens befolkning. Och så uppstod det en ny ras som var Maya Hoyer, de kallade det, alltså kämper eller
så det var mer høyreist. Det her står i den alminnelige Bibelen, jeg tror allerede i det andre kapitlet av Mosebok 1, altså Genesis. Men det finnes en apokryf som har den samme fortellingen, Henoks bok. Den er ikke anerkjent i Bibelen, men der står det at de her väsen som kom från andra planeter, de lärde människorna allt det onda, alltså att spise kör, att dräpa, tryllekonster, allt möjligt. För de skulle invecklas i mörket, de skulle lära allt det mörka. För orden att få erfarenheter på det mörka området, så kan man inte lära det lyse. Men nu det är långt väck i tiden tillbaka. Så människorna har allerede lärt allt de behöver. Det mörker, det onda. Det behöver inte mer. Så det var längst sedan det fanns mörka världen ska lösa. Nu finns det kun lyser världen ska lösa. Men man kan säga det att det viktigaste här nu för oss, det är att försynet har bokt i huvudspåret 3 rakettrinn genom 3 forskjellige kulturepoker. Jeg vet godt om man skal få en sånn her romskip opp i rommet, så skal det være forskjellige rakettrinn, og så brennes det første og så kommer det andre, og så kommer det tredje, og så kommer man opp ovenfor gravitasjonsfeltet. Så kan man altså, så kommer det här rumskipet upp oven i rummet. Och på samma måde kan man kan lina det med att den här världsgenlösningen i den kristna tradition, i den västliga tradition, går genom de 3 trin. Och det första trin, det är det gamla testamentet. Och där finns ju det ett kim till det goda. Vi har för exempel Abraham som var för sin tid ett kärligt människa. Det är klart att måske inte sammanlignar med oss, alltså vi har kommit längre fram i utvecklingen. Men han ville inte offra sin son. Men han ville vara lydig mot Gud. Alltså på den tiden så ville man ge det främste man ägde till godomen. Och det främste man ägde, det var den förstfödde son. Men så säger Gud till honom, du behöver inte offra. Jag vet att du är lydig. Jag vet att du hänvänder dig till mig. Du behöver inte det. Och ett annat exempel är ju det att han hade ett skanderi med sin fetter, eller vad det var, som hette Lot. Och istället för att vi skulle slå in honom ihjäl, som var sedvänlig på den tiden, så säger du, ja, om du vill gå med dina dyr som hyrde i den rättningen, så går jag i den rättningen. Eller så går jag i den rättningen, så får du gå i den rättningen. Alltså var det först var man löste en konflikt, inte genom att dräpa henne, men genom att man gjorde en avtal. Så det var Abraham. I Abrahams säd ska hela världens släkte välsignas. Alltså det var begynnelsen på nästa galje. Sen kom Moses med loven. Och det är klart, det var en mer sträng lov. Det var nödvändigt på den tiden. Men det var ju oj för oj, tand för tand. Men det var ju att man ska inte dräpa, man ska inte stjäla, man ska inte lyva. Man ska inte begå äktenskapsförbrytelse. Allt sammans det var ju nödvändigt för att det skulle bli orden. Innan dess hade du bara ett sån där vendetta, eller vad man säger, man dräper hinannen själv. Men det måtte man inte längre. Det var alltså den första krim till ett rättsväsen, kan man säga. Eller en statsbild. Men tacket vare, och så det finns också i det gamla testamentet detta med att man ska älska god och vara allting och sin nästa som sig själv. Och också det att min är hämnen, säger jag, vi ska inte hämnas. Det är en ord som jag kan överleda till mig. Det vill säga karmaloven. Så man behöver inte hämna sig.
Och på den måten så blir det möjligt för Kristus att födas i den här miljön som en kosmisk gäst för högre världen och implanta kärlighetsbudskapet. Och för att visa det i praxis i sin kombination så var ju det korsfästelsen som var en vändepunkt i hela mänsklighetens utveckling. För den tid så var det ologiskt med försvar. Men människorna har ju blivit ved med att kriga och dräpa hinanden. Men det får alltså motstånd från jordklotsväsendet. Jordklotsväsendet kan inte mer i sina tankar gå in för att dräpa och få myderier och krig. Så själva människorna blir ved, de ska göra det sista erfaringar så att alla människor blir fredliga. Och det är aldrig mer än någonsin blir krig. Men Martinus han för alltså Kristusmissionen vidare för Jesus. Han säger ju kun det att I ska älska hinanden, I ska icke hämna er och I ska lia fram, älska jeres fiender och dem som förföljer er. Allt sammans där, det var ju alltså begynnelsen. Men han gav icke någon förklaring. För människor kunde inte förstå den förklaringen. De trodde ju att man var syndig, att man hade synd. Han kunde inte förklara att det finns inte någon synd. Alltså man gör det som man är utvecklad till att göra. Men därför så säger han att det kommer den helige ånd. Han ska föra vidare allt det jag har sagt. Och förge hela vägen fram till sanningen. Så det är inte några trinn i Guds plan som är överflödiga. Allt sammans hänger samman. Och Martinus menar alltså att för 2000 år sedan så det var en stor begivenhet det här med korsfästelsen. Inte för det att Kristus kunde påta sig vår synder. Det är omöjligt. Man kan inte påta sig någon annans synder. Så det var ologiskt. Man förstod inte varför korsfästelsen fanns där. Men det var ju för det att han demonstrerade hur vitt man ska gå i tillgivelse. Det var det drejde sig om. Så vi får en helt ny bild av Kristus. Och det var ju också, Jesus själv säger det, han ska ta av mitt, alltså den helige ånd ska ta av mitt. Och minne ge om allt det jag har sagt. Och därför är det nödvändigt att för första gången i mänsklighetens historia så blir Kristus genupprättet, för man har inte förstått inte nu vad det var. Nu får vi den hela upplysningen och sanningen och meningen med det hela. Så hvis vi nu kikar på schemat för forsynens plan, så har vi Abraham, som jag sa, i Abrahams säd ska hela världens välsignes. Det är alltså den västliga kultur som begynte där i judendomen. Och så har vi Moses med loven, den första primitiva loven. Och så har vi Jesus. Han kunde alltså bli född i Palestina, i judisk miljö. Men det var inte bland judarna som det föddes vidare. Det var i romariet. Alltså vi vet gott att det var Konstantin som införde kristendomen på 300-talet. Och dessförinnan så var det en massa martyrer som blev dräpt för att de dyrkade inte i det romerska gudet. Men Konstantin, han fick en vision om att han skulle bli sejerrik, alltså i krig, det var ju krig den gången. Visst han mälade det kors på det skild, vad heter det? Skuld som de hade. Och så vant han och så förtolkade han det som att Kristus var på hans sida. Och så införde han, för romeriet på den tiden var så utbrett som man kan sammanligna det med EU eller med världssamfundet. Alltså det var ju den kände världen. Den gang var mycket stor. Och på den måten kunde de kristliga tanken breda sig. Men
Det är klart att man förstår inte riktigt det som Jesus kommer. Och det visste han gott. Det var därför den helige ande ville komma senare. Men medeltida lösning var ju kyrkan, den katolska kyrkan. Och det blev ju som en hård hord, säger Martinus. Alltså, den skulle tränga igenom. Så den uppblandades med hedniska föreställningar. Så det var denna blandning mellan hedendom och kristendom som var nödvändig för att det här kärlighetsbudskapet allihopväl skulle predikas om söndagarna i gudstjänsterna. Så fick man fram något att man ska älska sin nästa själv om man också gick i krig och allt möjligt. Men man hörde det gång på gång från prästen. Och så har ju vi, alltså det här kyrkliga, människor tror ju inte längre, många människor i den västra delen av världen har ju förlatt trosreligionen. Fordi kristendomen hade en självödeläggelse i sig, liksom det rakettrim. Det skulle ödelägga sig själv. Det gjorde det genom att det var ologiskt, den teologiska förklaringen är ologisk. Att Gud sände sin egen son, men i verkligheten var sonen han själv. Och han skulle offras på korset för det var nödvändigt med blododgydelse för att människor ska bli befriade från synd. Det är alltså hedniska föreställningar. Och därför så förstår man att det här kan inte vara hela sanningen. Och så begynte man med vetenskap och forskning. Tacket var att man förstod att man hade inte hela sanningen. Men så efterhånden som vetenskapen utvecklades så förstod ju man att det var inte nödvändigt att tro på Gud längre. För man visste det hela, trodde man, innanför vetenskapen. Alltså man har andra förklaringar. Så kristendomen ödelade sig själv på en måde. Och så blev det vetenskap och så blev människor ateister och materialister. Men tacket vare det så kan man göra alla de erfaringar med djävulig bevissthet och så vidare och mörkets kombination som gör att människorna blir mottagliga för kosmisk analys den heliga ånd. Och det ska ju komma fram till en kärlighetskultur i framtiden. Så vi ser här sammanhängen och generellt det är planerat. Det var ju också judendomen har ju haft stor betydning i det hela. Men det var ju inte innanför judendomen som utvecklingen gick vidare. Men den har ju haft inflytelse allihopväl också i den moderna kulturen. För det här med att judarna var Guds egendomsfolk var ju att det var många dyktiga innanför många områden. Och har implanterat nya tankar. Så det har bidragit. Men man ser ju också att islam har ju haft sin inflytelse. Och buddhismen, hinduismen. Man kan ju nämna att i det tidiga epoker så var det också greska tankar och filosofier. Platon och Aristoteles har haft en stor inflytelse. Så om vi nu kliar på i Kenemus G att Martinus talar om talentskävelse. När man ska bygga upp en ny talent, man ska lära något nytt, då ska man begynna förfara. Men det första betingelsen är att man har ett intresse. Jag vill lära någonting. Det kallar Martinus äviden. Man är intresserad. Nu vill jag gå igång och lära något nytt. Och så har vi beviden. Så är man igång med att lära och öva och träna. Och det ska mer träning till. Och det är ju några områden som kräver mer träning. Att lära och köra bil för exempel. Det kräver inte lika som mer träning som att utveckla att bli geni innanför konst och videnskap och matematik och så vidare. Det kräver alltså många liv. Och kärligheten kräver också många liv. Så det går genom ett tränings- och övelsestadie som Martinus kallar B. Och så uppnår man till sist. Alla uppnår genialitet inom för det område där man har tränat. Så till sist blir man geni på alla möjliga områden där hvor man har plejet, alltså hvor man har gentaget och gentaget. Och vi blir också genier innanför kärlighet. Men det tar lite längre tid. Men det är inte kun när man bygger upp en talent. Det är också innanför nationerna, innanför kulturen.
där ska det också uppbyggas talenter. Och om man då ser gamla testamentet, det var liksom ett intresse att man skulle lära det här med Moseloven och sådär. Det var inte självföljligt. Känner historien om Aaron, han var Moses bror. Och när han var uppe på Sina i Bjär, Moses, så Aaron, han byggde upp någon statur eller vad var, av guld. De smälte allt guld. Och så hade de, alltså de hade bro för några ritualer och ceremonier. Och så dansade de, det var en kalv, en guldkalv. Och när Moses kom tillbaka och fick se det där, så blev han så vred, så han blev gal i huvudet, så han smadrade alla de här stentavlorna. Och så gick han upp en gång till och fick nya. Så med den historien visar att det var inte självföljligt att människorna var mottagliga för Moseloven. De skulle först implanteras i nya tankar. Och så kom vi till en tid var Kristus blev född för 2000 år sedan. Det är nya testamentet. Det var det gamla testamentet. Det är nya testamentet. Handlar ju om Jesus. Och på den tid så var man ved att verkligen öva och implantera det här Moselov. De känner ju de skriftlärte och fariserna. De var mycket dyktiga. De kände alla reglerna. De prövade på att bli perfekta och överhålla alla dessa lover. Och det kunde moské, men det manglade kärlighet, som vi vet, i många tillfällen. Det var inte alltid de var så kärliga, men de uppfyllde det här lovet. För de övade verkligen. Det skulle implanteras i samfundet. Och så kom Kristus med det här nya tanken. God är icke hämnens god. God är kärlighetens god. God är vår fär i himlen. Som vi ska ha ett förhåll till god, liksom vi har till en kärlig fär. Alla har måske inte upplevt en kärlig fär. Men det var så som han beskrev det. Och så kommer vi fram till en tid var de här lovene har blivit en självföljlighet i samfundet. Vi har ett rättssystem och självföljligt har de här lovene utvecklats. Vi har blivit generade. Och på den måten så har vi ett samfund som håller samman. Men vi har ju också det här med humaniteten och kärlighetsloven som ska implantas. Och man prövar i politiken. Det är alltså en kamp mellan det gamla testamentet och det nya testamentet, säger Martin. Här ska alltså, det finns partier som prövar att införa rättfärdighet i samfundet. Jämlikhet mellan människor, mellan man och kvinna, mellan alla människor. Det ska inte vara rika och fattiga. Och så finns det andra som menar att man ska då ha lov till att vara, det ska då betala sig att vara rik. Slott som någon säger. Och så ser vi att så kommer Martinus. Och han förklarar vidare för Kristus tankar. Alltså den helige ånden, det är inte Martinus som är den helige ånden, men det är hans kosmiska analyser. Det är inte personen. Och det ska ju en gång bli genialitet. Det ska bli Kristus politik. Så det här tanken blir ju en gång helt implanterade i samfundet som är självföljligt. Och i det färdiga mänskeriet så är jag som Martinus kosmiska analyser blivit implanterat, har blivit kineerad, har blivit fullkomlig. Om vi nu sammanställer det på en annan måde, ett schema, så har vi god som styr över det hela. Vi är aldrig någonsin alene, vi är aldrig någon förlatt av godomen. Godomen är över det hela. Och godomen ska ju ha organer, liksom vi har organer. Och jordklotsväsendet har alltså ett organ som heter försynet. Det är alltså en grupp människor, det är helt ens. De behöver inte diskutera, ska vi göra sådana, ska vi göra sådana. Det har kosmiskt bevisat, det är vi det hela. Det är på det åndliga planet. Och det styr
och med vilka som ska bli presidenter, vilka som ska bli avsatta, vår nordiska ska bli krig, vår nordiska ska bli fred, vår nordiska ska bli hjälporganisationer och vår nordiska ska vara terror och allt möjligt. Så att de står baby det gode såväl som det onda. För vi ska ha möjlighet att göra erfaringar. Vi spiser av kunskapens trä, vi ska lära det onda, vi ska lära det lyse. Vi ska lära oss att tänka så att vi blir geniella på att märka forskellen mellan gott och ont. Rätt och förkert, lyst och mörker, sant och falsk. Så att vi aldrig någonsin kan komma i tvivel om. Alltså man ser för exempel Jesus, vi prövade på att få han att säga något förkert. Men han kunde genomskåda deras tankar. Alltså de visade han ett mynt. Och så säger de, det är kejsarens bild på det här myntet. Ska vi ge skatt till kejsaren? Eller ska vi få göden att bli fullt ju sig ockuperade? Mm. De ville ju inte hjälpa romeriets makthäver. Alltså där fanns en konflikt. Och så ska vi ge skatt eller ska vi inte ge skatt? Så svarar du Kristus att vems bild är det på myntet? Ja, det är kejsarens. Ja, men så ger han hans mynt. Så ger kejsaren vad han vill ha och Gud vad Gud vill ha. Mm. Så han genomskor, alltså de försökte få han att döma han för något förkert som han sa. Men han hade den skällne ämne som var geniell. Man kunde aldrig någonsin snyda han. Här har vi alltså fåsynet. Det är helt ens. De vet beskriv vad det är gott och vad det är ont. Vad är det bättre och förkert. Och vi har världsinlösningsprincipet. Så jag har symboliserat med en hand. Det godomens hand. In i mänskligheten. Och så har vi det gamla testament här. Och det gamla testament symboliseras med bilder av Moses. Vi vet ju inte våran Moses sort egentligen, men det här är ju ett försök att illustrera våran han möjligtvis kan ha sett ord. Så det är det gamla testamentet som kommer till människorna och det leder ju fram till det nya testamentet och som symboliseras med en katedral. Och där har vi Kristus. Och så ser vi att vi når fram till en ny världsimpuls som har begynt att komma. Den kommer ju först som videnskap och det är symboliserat med några läger eller om några kemister i laboratorium eller vad man nu vill. Och så har ju vi det tredje testamentet. Alltså till att begynna med så är ju den nya världsimpuls materialistisk. Den går inte in på det andliga området. Men det är den första gången som människorna prövar att få sitt eget viden. Alltså man begynner att tänka sig. Tidigare har ju det varit dogma. Någon auktoritet som har sagt, I ska tro sådan, I ska tänka sådan. Alltså man ska lyda. Man ska se upp till auktoriteten. Men denna gång ska människorna lära och tänka sig. Och efterhand så blir det omotärliga genom lidelseerfaringen för det kosmiska analyser och det tredje testamentet. Som är alltså vidareförelsen av kristendomen. Och här har vi Martinus. Och Kristus menar jag, sådan som jag förtolkar Martinus världsbild, är central också i det tredje testamentet. Så det är inte sådan, det är någon som menar att det här allt med kristendom och god och bibeln, det är en parentes innanför Martinus världsbild. Jag menar att det är helt förkert. Martinus binder samman allt samman och visar Guds plan tridenvis vådan den har utfållit sig. Och så ser man här forskjellige, hvordan det forbinder sig her. Så alt sammen hænger sammen.
på många forskjellige måter. Och det är ändå så med den helige ande, det är det sista, det är den högsta viden som människorna kan få innan de själv når upp till kosmisk bevissthet. Det kommer inte någon högre viden, det kommer inte någon annan. Det kommer självfølgelig människor som kan ge detaljer, men det kommer inte någon ny, det kommer inte någon ny världsbild. Vi har aldrig någonsin för existerat någon fullständig världsbild. Det är första gången i mänsklighetens historia. Så det här är också symbolen på Kristus genkomst på himlens skyar. Alltså kristendom, Kristus blir genupprättet och förklarat för första gången. För de människor kunde inte förstå, de kunde inte bära allt det han hade att säga. Men så kommer den helige ånd och förklarar hela sannheten. Och på den måten så förstår man vilken betydning Kristus har haft och kristendomen har haft. Och det är ju kärnebudskapet, är man ska inte hämna sig, man ska älska sin nästa, man ska älska Gud och allting. Och man ser här att när det kommer en mörk karmabölje så kan den besvaras med tillgivelse och kärlighet. Man kan leva fram, lära och älska sina fjender och tacka Gud för allt det mörka. Här ser vi en två händer som möts. Och det är ju det som är lösningen på det hela. Så försvinner himmelens skyer och så kommer allt det kosmiska ljus in i den nya världens impuls. Det är det färdiga människan i Guds bild. Ja, tack för mig. Ska vi se spørgsmål eller pause? Er der stemning klar? Ja.